Ja, söndag morgon. Morgon, Vika. Morgon. En match? Ja. Vart ska vi? Vi ska till Göteborg. Idag igen? Ja. Fan vad kul. Ja, det blir kul. Vika. Nu pekar. Nej. Säkerhet. Har vi några muggor då? Ja, ja Vika, ta med. Ja, jag tar den här muggen då. Jävlar. Yes. Tja David. Tjena. Var du skete? Nej. Simon sås. Simon, vi vill ha sås också. Men kolla. Ja, ja. Kolla. Tack David. Fucking. Tack Simon. Oh, fuck you. Fuck you. I am hungry. Jävlar, hur hungrig är du? Ja. Det är en var, Victor, vet du? Ja, jag är hungrig, vet du. Tja, David. Victor, 20 år, riktigt frågesportskunnig från Karlstad då. Idag är det 5 olika kategorier vi ska gå igenom. Lite fotboll, hockey, geografi och så vidare. Åh, oh, fy fan. Mm. Det är ju favoritämnen. Fan, Simon. Det var det som är rätt på det. Har du pommes på strumporna, Simon? Har du pommes på strumporna? Pissar du tar du stoppen? Vad sa du, Gus? Ja, om det gäller mig också, menar jag. Ja, just det. Ska du piss? Jag får ta savett. Lycka till! Gick det bra Simon? Bra. Bra. Det är bra Stefan. Ja då. Drömförutsättningar. Ja, tjena. Ja. Du har väl ingen skydd här? Nej, han har ju stövbenen, vet ni ändå. Moje kan jag bära kanske? Men gubbar, säsongens viktigaste hittills. Full jävla blås. Allt vi har. Har du med husen? Bara vinst idag som jävla boys. Men lök. 1, 2, EK! Juhu! Det går vidare. Juhu! Jävla underbart, helt härlig genomförd match. Helt underbart, på så jävla moral i hela laget. Jag ska inte ha ett längre tal, men det känns som att vi kanske aldrig är på topp, men vi vinner ändå. Och det är fan med en styrka, boys. Vi. Ja, det är många som skulle kunna ha. Jag tycker Victor gör en Nej. Nej, vad ska jag säga? Jävligt gött med kvalserien nu och sen tycker jag upplandningen är lite sist och det. Men vi går ut och gör det jävligt bra. Förra visar det hörst i mars nu då. Och inte månaden då, utan. Ja. Hipp hipp! Hurra! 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 Fin lunchplate här i bussen då. Ja. Snipe show. Två pytts. Boo!